Hej på dig, i Luleå. Hej på dig, i Luleå. Kommandes från Umeå. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det är snö här uppe. Ett annorlunda väder. Lite kärvare och barskare klimat helt enkelt. Man kan helt enkelt säga att vattenpölarna är djupare. Mm. Klimatuppvärmning har inte nått hit. Inte det minsta verkligen. Inte än. Ja. Mm. Du, det här med Luleå och Umeå, med Sundsvall, med Härnösand. Ja, samma andas barn skulle man kunna säga, va? Kan man. De är som en enda stor familj med sin grundare. Ja. Fantastiskt, de var tidigt ute när jag var. Mm. Ja, och han hade till och med, och sen när vi snokade vidare lite in där. Så var det ju faktiskt, det är ju dina gamla sjöbjörnattacker som kommer tillbaka här, va? Det var väl lite si och så med det här med frihandel och de här sjöregleringarna, så vet jag förstod saken. Ja, folk fick minsann inte transportera gods och sälja hur fan de ville. Det fick de minsann inte göra. Nej. Och det där upptäckte vi. Alltså det, vi brukar ju prata om mitten på 1600-talet. Så. Ja. Men visst, det hände någonting där då. Grejen är bara att de startade någonting 400 år tidigare, mitten på 1300-talet. Vilket är en intressant tidig historia. Ja, det var ju liksom haverit där i Atche då, som med de italienska bankirerna. Det blir en liten prolog här nu innan jag behöver röra om dagens datum och de här grejerna. På tal om tid, ja. Ja, för det här är den här lilla missionen med att göra, det är mycket enklare att göra rockstjärneturné i Skåne på något vis på sommaren. Än att sladda runt bland snödriverna när det är 10 mil mellan bensinmackarna. Ja, shit alltså. Det är långt mellan allting. Det är långt mellan träden till slut. Man kan säga imponerande raksträckor när man åker bil i typ. Det måste man ändå säga. Ja. Man kan väl säga det liknar ju ingenting någon annanstans. Alla små svaga kurvor följs som en jättelång raksträcka faktiskt efter Umeå. Det har vi konstaterat. Ja, det var lite sådär faktiskt. Mm. Ja, men ja, vi kan väl fortsätta lite med det då. Men vi säger så här att idag är det då onsdagen den 20 oktober 2021. Och det händer massa grejer. Och hon och jag sitter och sladdar runt som jag vet inte vad alltså. Men nu är vi framme och imorgon kör vi här i Luleå. Det blir ju fantastiskt. Ja. Ni är hjärtligt välkomna, ni som har vägarna förbi. Ja. Ja, men som vanligt så ska ni ha det största att tacka. Det här blir lite sent idag. Det är lite så det blir när man håller på det här viset. Det går inte alltid riktigt bara på enklaste sätt. Man får lägga till lite ibland och kämpa på liksom. Så kan det vara. Och för att göra det extra trevligt då så är det ju digitala saker som ska fungera liksom också, när det är dags. Nej, men det är absolut. Det är klockrent det här. Mm. Ja, och fantastiskt arrangemang igår förresten. Absolut, stort tack för det. Ja. Kan du flytta in i bildrutan? Nej, helst inte, men okej då. Ja. Tjata, så det är... Mm. Ja, vi är på G. Vi är kraftiga på G. Vi är alltid kraftiga på G. Ja. Och vi blev inte mindre på G av den här dagens händelser. Nej, det har hänt en del idag med. Mm. Det har det faktiskt gjort. Och det började faktiskt redan igår. Ja, det gjorde det. Det började till och med i förrgår faktiskt. Mm. Och Ryssland stängde NATO-delegationen. Det gjorde de. Ja. Och det kommer vi tillbaka också då, för det blev ju faktiskt ganska snabbt konsekvens. Det liksom de spinner vidare på det. Ja. Mm. Ja, det är ju lite eljest sådär. Och... stänger då NATO-högkvarteret i Bryssel då, eller sin del av det där då, NATO-delegationen i alla fall. Och det är ju lite annorlunda. Som en följd av NATOs medvetna handlingar har vi i praktiken inga förutsättningar för elementärt diplomatiskt arbete, säger Sergej Lavrov på måndagen till en grupp journalister. Det här är alltså efter vi har spelat in måndagsmyset. Han tillägger att NATO kan kontakta den ryska ambassaden i Bryssel om de behöver kontakt. Ja, det är ju fan en lite bra grej. Ja, alltså. Ja, det är dags för Nordstream, den är full med gas. Sist ja, ena linan. Ja, visst alltså. Och det här är samtidigt alltså. Ja. Och det verkar på något vis som att det spetsar till sig. Mm, definitivt. Mm. Och dessutom läste vi då innan det här kom nu, och så läste att det var bara ett hinder kvar nu då för Nordstream 2 att komma igång tydligen. Och det var Tyskland. King Kong Kuk.
Nej, det var inte, han kommer sen. Nej. Kim Kuk-song. Vi ska försöka hålla masken när vi kommer dit. Men det blir fan inte lätt. Men hur som helst, alltså en jävla Nordstream 2 då. Det är tydligen bara ett, det är bara tyskarna som ska godkänna då. Så. Ah, ja. Och det lösta är ju liksom att det är tyskarna då som vill ha massa energi. Annars skulle de stoppa det då? Eller? Vi kan inte behöva energi längre. Så kan det. Ukraina skriker ju höga sky naturligtvis också då, tycker att vi får köra det över här, men de kör tydligen redan över 10% med 10% överkapacitet, och kör de mer så kan de skada ledningen, så det är de grejer. Betalar dessutom. De betalar, ja, de betalar för sig. Mm. Till skillnad från vissa andra. Mm. Ja, det är ju som det är med den saken, och samtidigt är det också. Det är som det är med finländska minkar, och nu gäller ju frågan alltså de här finländska minkarna som får vaccin vid årsskiftet, hur de ska göra med vaccinpassen. Vi har inte riktigt förstått hur det ska gå till. Nej, det är inte helt lätt. Nej, faktiskt. Och de... Det är ju ett finskt problem så. Ja, de så att säga, största sarkasmerna är det som belyser den största möjliga kommunikativa, ja, det största möjliga kommunikativa klimatet i ett samtal eller i en kommunikation. Förstår man sarkasmer, ja, då förstår man också en bra massa andra saker. Det ska man tänka på också. Ja, ja. Därför det finns en ganska så stark pedagogisk poäng att hålla på och göra som vi gör i den meningen. För det här handlar alltså inte om att uttrycka sig rakt, uttrycka sig kort. Och uttrycka sig enkelt, det är inte det här går ut på, den här folkbildningen. Det går ut på någonting annat helt enkelt. Fast ja. Jag gör det ibland för jag orkar inte. Ja, det vet jag att det är långt liksom. Ja, oerhört. Ja, visst. Jag har aldrig stöckit under stol. Ja. Du, det här är med gränslös enfald och svenskt, alltså det här med minkarna. Ja, ja. Det är nog inte, det är säkert och verkligen att den nyheten ens figurerar i Finland. Det ska man inte ge sig fram på. Nej. Nej, det ska vara kanske på svenska jule. Det skulle kunna vara så faktiskt. Vi vet ju inte i alla fall. Räkna i alla fall med högre ränta på bolånen. Det vill säga, det är överskuldsatt. Och det stora problemet är en ackumulerad räntekostnad. Så löser man det problemet enklast genom att öka kostnaden. Ja. Då löser sig problemet. Genialiskt. Mm. Ja, det är ganska bra. Ja, ja, ja. Alltså mer av problemet måste lösa problemet. Det är en underskattad lösningsorientering. Ja, så är det faktiskt. Ja, ja. Ja. Och fortsätter man bara tillräckligt hårt så till slut fungerar det. Jag tror också faktiskt. Svenska inflationen är på högsta nivån sedan 2008. Och för all del, när det gäller finansiell tillgångsprisinflation, så har faktiskt aldrig bopriserna varit så högre. Och aktierna har heller aldrig varit högre. Men frågan är om inte det är lite grann av så att säga, den finansiella ekonomin nu idag. Den producerar ju inte så mycket. Nej, åh, den producerar en del, men det är ju ingenting som någon har någon nytta av, förutom några få då, och det sker ju alltid på alla andra. Ja, så här kort rakt enkelt. Mm. Om det finns en real ekonomi, det vill säga en verklig ekonomi, vad är då all annan ekonomi? Och kör vi vidare. Mindre verklig är det. Inte mer i alla fall. Religiös. Ja, det kan vara religiös, kan det vara. Ja, så kan det faktiskt vara. Det? Ja. Nu kommer vi till King Kong Kuk. Nu är det stor det här ska. Alla pengar i landet tillhör Kim Jong-un, säger en ex-spion. Mm. Och det är inte vilken jävla ex-spion som helst, utan det är Kim Kuk-song. Som avslöjar hur diktatorn Kim Jong-un styr landet. Alla pengar tillhör den nordkoreanske diktatorn. Och sen, det där duger alltså inte riktigt sådär. Mm. Så han drar till med att han bygger kapital genom knarkfabriker helt enkelt. Yep, det är naturligtvis någonting som Kim Kuk-song har berättat för. Ex-spioner. Ja, precis. Ja. Ja, precis. Och inte bara det, vet du. Han ger sin pappa ett terrorkommando i present alltså. Det är inte alla papper som får det. Nej, fan, men det är lite sådär alltså. Va? Nej, men jag tycker Kim Kalsong, jag tycker Kim Kuk-song är elak mot Kim Kalsong helt enkelt. Ja, jag tycker framförallt att det är orättvist att inte Aftonbladet får det här Pulitzerpriset. Har de inte fått Pulitzerpriset? Jag tror det var på gång att jag nominerade för det här kanske. Ja, det kan vara det då. Ja, finns det ingen Nobelpris för journalister? Journalister, ursäkta mig. Nej, jag vet faktiskt inte. Det kanske det gör. Ja, whatever.
Hur som helst, one of Sweden's richest families is investing its billions into artificial intelligence. Mm. Då. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju någonting som vi har pratat rätt länge om nu, det här med AI och vad de egentligen gör för någonting och hur det här mäts med metadata, hur techjättarna har varit behjälpliga med det här, hur man nu tänker stycka upp delar av techjättarna för att lägga den här metadatainsamlingsenheten då i ett separat bolag. För sen ska man inte bli så där skitförvånad när då det här Zuckerberg liksom i första läget där får skulden för det här med till exempel Cambridge Analytica som Steve Bannon var med och riggade då. Och då får ju han skulden för det och sen kommer alla då på liksom att de har sålt de här grejerna och då renodlar naturligtvis Zuckerberg och gänget då den typen av metadatahanteringsenheter och lägger dem i ett separat driftbolag då. Och sen som av en händelse då tappar ju inte de här människorna som håller på med det här geistern, de hakar ju på det här och tror de ska få ökade resurser istället då. Men verkligheten blir nu den att när det här väl är så att säga avknoppat, då kommer lagstiftarna komma på att det ska nog förbjudas och då är det ju så mycket lättare att bli av med det där och man slipper ju dessutom alla klagomål i den processen. Och det kan vara så här att någon på Facebook kan räkna ut, det kan också vara så här att det kan en dator räkna ut också och kanske det man har gjort för länge sedan. Så kan det faktiskt vara, för det är nog kanske så på så vis ändå att de här ja, techjättarna, man måste nog ha lite kontroll på dem om man ska börja med det här projektet. I första läget så att säga. Det duger alltså inte bara att gissa och chansa och hoppas lite grann. Det är nog helt enkelt större idé att påbörja något sånt här om du inte har kontroll på det. Men man kan nästan säga det. Det är bara så. Ja. Om nu 80% av dem har lämnat kriget i informationshantering. Ja, då är det ju det. Ja. Ja. Det är ju liksom inte Västgötablådet det första man tänker på att ta kontroll över. Men nej, man kanske man tar något annat. Ja. Till att börja med. Sen tar man Västgötabladet. Ja, ja. Man måste ju ha koll på Falköpings ost. Ja, senast. Ostfabriken alltså, där. Alltså. Ostfabriken där. Mm. Och så ska man ha majonnäs under också. Var det inte Italien som körde med ostoptioner ett tag för några år sedan? Eller? Fan. Ja, nej, men de legaliserade knarkhandeln för BNP i alla fall. Och så går det. Och även horeriet. Ja, just det. Precis. Nu är det så här va. Nu laxar de primalaxen i alla fall. Och det är inte att man picklar the herring liksom, eller så att säga, lägger in strömmingen eller sillen, utan det här är något helt annat. Här är det då inte heller tal om kraftverk, vilket annars plägar våra tonen i våra så att säga, litanier om det här. Men laxen primas i alla fall, och då har då den här ja, eminenta editionen Aftonbladet kommit fram att diesel kostar 1000 kronor, inte MPs fel. Nu är det ju inte riktigt som i per liter och så här ännu, men nej. Ni märker ungefär tolägesutvecklingen. Jag tror ni har hört det där just med tusen, eller laxen för diesel då, förut om man säger som så. Diesellaxen. Diesellaxarna, ja, de sprattlar. Längs Europavägarna, det är han med fan inte klokt. Mm. Och vi uppmanar er nu att tänka efter vad svider mest i skinnet på vår hemmabefolkning här. Alltså det är där vi måste så att säga, sätta in stöten va. Och säga att nej, vi tycker nog att det här är lite dåligt, men vi tycker att vi ska göra så här istället va. Och ja, fan, räntan måste höjas riktigt ordentligt alltså, så det är fan bra grejer alltså. Fan alltså, mycket mer konkurrens om lånen helt enkelt, men det är viktigt alltså. Minska på lånemassan för fan, det är bara att höja räntan. Det är bara att höja räntan. Ja, sådär. Vi får nog börja i den ändan istället om det här ska gå snabbare. Ja. Du, det finns en Il Donaldo Trumpo. Ja, det gör det. Ja, och han har en ganska bra tangomörs där alltså. Ja, visst alltså. Ja, och alla vet ju att Il Presidente skulle ha vunnit då Nobelfredspriset då, men det är ju då för de här Abraham Accords, alltså Israel och så vidare. Så. Men de ja, gav ju till exempel Obama ett för att göra ingenting, och det säger väl ja, precis att de behöver veta om det här då, liksom, priset då. Då kan man säga att de här institutionerna är väl i en just nu ganska kraftig utförsbacke. Mm. Det kan man väl säga. Till det absolut vill jag påstå. Ja. Och möjligen är väl det så att säga deras styrka som
opinionsbildningsinstanser då, den är väl lite på väg i utförsbacken där också då, kan man tänka sig. Så blir det. Det är ju rätt många som tycker det här är konstigt. Och tack och lov att de verkligen gör det. Det gör ju det, men det har ju varit gott smått med det här, det måste man säga. De har kommit undan länge. Suttit rätt många alltså så här, vax-supporters, fullvaxade nu alltså, som de har suttit och tittat på en och annan Nobelmiddag alltså. Mm. Och tindra storökt med ögonen. Så kan det vara. Och tänk vad fint Borg skulle vara att få med där. Mm. Mm. Ja, ja. Ja, vad ska vi säga? Så kan det vara. Ja. Så kan det vara. ABBA släppte ny låt från 1978. Ett under alltså att de gör det. Och jag vet inte det här med abbisarna. Jag vet inte, vi ska väl... Det finns lite Västerviks anknytningar hit och dit faktiskt. Ja. Och ja, jag vet det svenska inte. Musikundret, det kan man säga att det är stort. Vi får se helt enkelt, de skulle ju hålla den här... Ja, den här konsertliknande grejen, jag tror det var i maj. Ja. Vi får se. Vi har inte hört det sista om dem. Ja, och på tal om Nobelpriset då, Vetenskapens värld fyller 50 år, firar redaktionen på ett alldeles speciellt sätt. Men vi kan väl backa och skita i deras firande då och säga så här, det här, om det nu är så att de här själva prisinstanserna då om de nu är politiserade då, vilket finns anledning att misstänka att det på något annat sätt för till exempel Nobelpris eller Riksbankens pris i ekonomi och som ekonomiska Nobelpriser då, det är ju ett rent opinionsbildningspris. Det är ju, litteratur är ju inte heller så mycket att diskutera om. Nej, alltså pris den, med tycke och smak som nej. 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 Och det har ju varit en och annan liten sån här prissättning som har, ja, man skulle kunna misstänka att det ligger i förhållningsriktningen någon har så att säga gynnat något intresse i något sammanhang som inte är det allmännas. Mm. Det kan man väl tänka sig. Det kan man. Det är inte för mycket sagt. Nej. Så, men det var oerhört roligt i år faktiskt när Nobelpriset delades ut. Ja, vad tänker du? Ja, det var just det att de är alla experter här i Sverige, de har aldrig tagit hål. I litteratur? Nej, men det är ju liksom... Tänka sig att det är dråpligt nu istället. Mm, det är ju liksom ingen... Ja, det är ju så det måste bli. Det bästa sättet är ju att skratta bort dem i... Ja, men så. Liksom. Men den här herr Bo G då, han hade roligt hela tiden i det här. Och ja, jag vet inte om det är så särskilt roligt att konstatera det, men... Ja, det var kul att han hade roligt. Ja, ja, precis. Men med det sagt, för att lov så här, alltså, Vetenskapens värld var något man växte upp och tittade på TV och så här. Jag tyckte det var intressant. Alltså, det... Jag förstod inte så mycket på den tiden. Nej. Danmark förlänger sina gränskontroller till 2022. Mot Sverige, ja. Det gör de helt rätt i. Ja. Jag tycker vi skulle kräva att Danmark stänger gränsen. Ja, visst. Absolut. Ja, faktiskt. De bygger en mur. Spränga bro. Ja. Hade jag gjort en hård dans. Ja, faktiskt. Det där är lite som det är nu. Ja. Du, vad ska vi säga? Den här Jan Jönsson alltså. Alltså jag kan säga som han säger, jag är inte helt 100% säker på att han är en äkta levande människa. Jag kan tänka mig att han kanske är en kvantfluktuation eller någonting. Ja, liksom. Men det här är lite för bra för att vara. Det är för bra på alla sätt och vis, både utseendemässigt och opinion. Ja. Så jag vet. Sveriges Radio ser ut en liten serie så där kaliber. Om det emiratiska partnerna, det handlar ju naturligtvis om Förenade Arabemiraterna, det handlar om Global Eye, det handlar om stridsledning i Yemen, det handlar om vapensystemen, det handlar om de här vapensystemen märkligt nog är kompatibla från starten med NATO-systemen som annars borde ju bygga på företagshemligheter, vilket inte tycks vara fallet då. Och så vidare i all jävla oändlighet där. Och det är ju lite anmärkningsvärt att om man går ut med det här, och det gör man naturligtvis med högsta glädje och frivillighet. Ja, det är bara klang och jubel. Ja, men så, precis. De så blåser i papptrumpeter och skjuter pappsalpantiner. Ja, men lite så. Ja. Och det där vet jag inte om vi ska ta igen just nu. Och gamla båtar som förliser på Ålands hav och i Östersjön, det ska man... Komma ihåg att det är intressant. Jag vet inte om vi har tagit det på något mys med den här fina Annis skeppare. Har vi sagt något om det? Jag kommer inte ihåg. Vi har tagit det på föreläsningen. Jag kommer inte ihåg om vi sa. Ja, det finns alltså. Förutom Conny då i den... Jo, men så att säga, vi såg nog det på myset. Jag tror det.
Vet inte det. Eller jag vet inte. Men, det vi, men vi låtsas att vi gjorde det, så får vi kolla upp det. Gjorde vi inte det, så tar vi det på nästa. Ja, men så kan vi göra faktiskt. Vi måste tala om de här marinära storheterna. Va? De som har gjort stora insatser för sjömanskapets utveckling här på planeten. Va? Och, stabilitetsofficin på Vasa. Till exempel. Personalofficin på Bounty. Ja. Precis alltså. Ja. I Kalkutta då, svenska Kalkutta, så har man nu bestämt att det ska vara testcyklar mot Sundsvallsborna. Och det är väl företrädesvis på vintern också, när det inte är snöröjning då. För det, ja, det har de ju flaggat för tidigare. Ja, det första jag tänkte faktiskt när vi sladdade runt här i den här snöbaden, som jag, fan, skulle man haft en cykel istället. Ja, det var liksom det. Ja, du vet, när det blir 10 grader kallt här, då blir isvallarna i vattenpölarna, då blir det enorma. Det är helt otroligt alltså. Ja, va. Det här är inte vattenpölarna 2-3 centimeter djup, att man kan inte gå med lågskor i vattenpölarna. Det går åt helvete, det är alldeles säkert alltså. Hur som helst, i Sundsvall är det inte lika jävligt då. Där har man ju så att säga ett lite mer, ja, vad ska man säga, medelhavsmentalitet. Ja, ja, det var precis det ordet jag skulle ha sagt. Det är ju lite så. Ja, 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 absolut. Ja, hur som helst, nu ska de få testcyklar. De ska cykla i alla fall. De ska ställa bilen över vinter. Det beror på att de ska höja dieselpriset sin helvete. Så du ska se om Sundsvallsborna pallar och cyklar istället, va? Och, men de är ju ganska pigga nu i Sundsvall på det här med miljön, så det är inte omöjligt att de gör det, va? Men du vet, när de ska cykla mellan Matfors och Sundsvall till jobbet, då jävlar alltså. Det hade jag velat göra bara missom. Bara den uppförsbacken måste ju ta emot lite. Mm. Det måste man ju säga. Och dessutom är det som tidigare har sagts då, alltså ska det bli mer hundskit på gatorna också. Nej, då? De och mörkare. Och mörkare ska bli. Och då skulle inte få julbelysning heller. Men som sagt, det gäller att hitta på saker för att få dem att vakna i det här läget. Ja, antingen det eller så får de cykla runt i mörkret på hundskitarna. Ja, men det är liksom vad de har att välja på nu, va? Det... Oj, ja, det var nästan, va? Det var inte jag för en gång. Det var jag. Jag var tvungen att sträcka om. Ja. Jag fick min soff. Skrattkramp. Du, det här var... Ja. Det här var lite märkligt. Bulletin. Ja. Mm. Bulletin. Ett riktigt uppsamlingsfrans. Alla smarta lirare verkar hamna där på ett eller annat sätt. Alltså. Nu har man då från Bulletins ledningssida då, har under en extrainsatt bolagsstämma uppgavs den livstidsdömde Rickard Nilsson har fått ett uppdrag att göra en internutredning av flera av tidningens medarbetare, visar inspelningar från möten som Expressen har tagit del av. Men nu förnekar både Bulletins vd Rickard Nilsson och Rickard Nilsson i utredningsuppdrag och säger att de ska göra en podd ihop. Det här är ju, ja, vår gamle vän Tino finns ju med i det där, va? Ja. Det är ju liksom inte... Men han var inte på mötet. Nej, han var inte det. Ja, han är en T som inte dök upp på det mötet. Nej, det där är lite speciellt alltså. Tino är ju lite udda typ, alltså, kan man säga. Så här, åtminstone när det kommer till monetärmekanik eller monetärmekaniska betraktelser. Han har mycket udda verklighetsbeskrivningar faktiskt. Han har ett fritt förhållningssätt i förhållande till verkligheten i sin beskrivning. Hur det faktiskt förhåller sig. Ja, han tar... Ja, men så. Han skäms inte för att ta ut svängarna. Nej. Så kan man säga. Alltså, det är sur när man kallar honom för tönt och istället för fine, det kan lära sig upp. Ja, som man säger, världen är större än själen, är det ju inte just i det här fallet. Men i alla fall så är världen större än fem. Mm. Och fem då, det är någonting som Turkiets president Recep Tayyip Erdogan tycker är en handfull av vinnare i andra världskriget. Mm. Och den här vinnargänget att han tog då... just fem också. Ja, man kan säga så här. Alltså, det, någonstans blir det här lite lustigt. För det tog jag upp på föreläsningen igår då, det här med Stella Polaris och den här informationen som användes för att handla eller den handeln blir, om det ska synas i bilden. Ja, för han får flytta in där liksom. Ja, det är långt, men det går. Ja, man handlar med den här informationen då som förvarades på Hörningsholm, men som blev uppbränd, men som tursamt nog hade mikrofilmats. Så där, det var ju jävla synd alltså att det var så, men det var tur för någon. I alla fall, och det var ju alltså med då båda sidorna på världskriget egentligen. Det var USA, det var Storbritannien och det var Frankrike på ena sidan. Det var Japan och Tyskland på andra sidan. Och följaktligen var väl budet då med en viss given logik att det var helt enkelt så att den där informationen var något som berörde båda sidorna. Mm.
Och det var någonting som i och med den här informationen skulle hända eller inte hända. Det kan man ju välja vilket sätt man uttrycker det på alltså. Mm. Men ja, man kom överens om i alla fall att det här med att ha de här frysningarna på Investors tillgångar och Bush, familjen Bush tillgångar, det var liksom någonting som man skulle sluta med. Så det vart inga påföljder i de här sammanhangen i någon egentlig mening. Ja, det blev ju börsaffären. Ja, men det, men var det ju liksom, det var ju, det var ju liksom, mm. Men det som fick man, det började med börsaffären, det började ju redan på 41, 42 där det hettade till ordentligt. Så det började trappas upp där och sen så, ja, men när det här skulle då kulminera då i, och i, mynna ut i då, det var inte så att man kom på det här och sen beslagtog man tillgångarna för Bushfamiljen och Wallenberg sådär, frös dem, det var inte så det var tänkt, utan det var ju någon som hade tänkt så att säga, även att spela det i flera steg naturligtvis så leder det baklänges. Men det var alltså inte riktigt aktuellt, om vi säger det roligt snällt. Det blev inaktuellt. Det blev inaktuellt, och det blev inaktuellt på grund av den här handeln som man då kallar det för i det här. Och den här handeln var alltså Stella Polaris information då. Och det är väl så att jag har på det vis en aning om att det var ju liksom ungefär som han sa där, han som annars hade vunnit den militära femkampen under då Solskensolympiaden 1912 i Stockholm där, som blev bortdömd i skyttet. Mm. Som sedermera kom på att de hade ju faktiskt slagits mot och besegrat fel fiende. Mm. Helt enkelt. Det var ju lite tokigt. General Patton. Så han vände sig då till sina gamla kompisar från OS och såna här grejer. Och det var ju dessutom var det så att Stella Polaris-informationen, den förvarades just på Hörningsholms slott där han var och käkade. Och det var anledningen till att han var där och käkade var ju för att han alltså tävlat mot han som ägde slottet, bonde. Ja. Som han hade där och hälsat på, och hans son var ju... Mm. Ja, det där var lite ofärligt då, att han tänkte sig att han skulle få hjälp av de moraliska och hedervärda svenskarna. Och han, alltså Patton gjorde nog... Inte så många misstag i sina liv. Men det var nog ingen bra grej, nej. Men ibland räcker det med. Precis, precis. Ja. Du... Handelsbanken lägger ner i Danmark och Finland. Ja, men de är kvar i England. De är kvar i England, ja. Det är lite märkligt. Ja. Det verkar på något vis som att man konsoliderar saker väldigt mycket i högre utsträckning. Det var renodlar någonting. Liksom. Ja, men det är väl så? Ja, det tycker jag. Ja. Det är svårt. Det är det faktiskt så. Jag håller med dig. Alltså, det är verkligen speciellt. Ja. Det verkar som, så och det verkar som att man så att säga projicerar fram en optik. Som på något vis gör gällande att det är mycket förändringar. Det här kommer ju precis i kölvattnet. Och dels så publicerar man då sin, den här kvartalsrapporten 13 timmar innan de andra gör det. Då. Efter börsen har stängt. Efter att börsen har stängt. Och så. Och för att förhindra rörelser och så. Så att inte någon skulle hålla på med fiffiga affärer där som kontrollerar handelsplatsen. Det skulle kunna vara så också faktiskt. Ja, skulle det kunna vara. Och ja, jag vet inte... Sen har man då gjort den här historien med att bryta upp de här gamla strukturerna kring SCA och Industrivärden och Handelsbanken och det här med oktagonen. Och det har ju varit en rätt så, får man säga, stor verksamhet egentligen det här. Och det är ju naturligtvis intressant att de gör det, men det som är mer intressant är att de redovisar sig klart och tydligt. Mm. De har inte varit så noga med att redovisa så mycket. Nej, det har inte redovisats alltid. Man kan väl säga så, de redovisade inte så jävla mycket när de byggde ihop det där jävla korsägandet. Nej, det var de inte så noga med. Nej, det tror jag nog faktiskt inte. Nej. Men nu är man ganska noga med att redovisa. Varför? Ja, och även då förklara liksom att det stammar därifrån. Ja. Liksom, och, ja. Jaha. Mm. Du, den där clownen, gick inte han ur tiden häromdagen? Ronald? Ja, var inte det någonting med honom där? Den gamla pedoclownen? Jo, det var det ju. Ja, det var det ju. Mm. På, ja men han McDonalds-clownen. Ja. På tal om McDonalds dök ju den här Kanye West upp. McDonalds Trollhättan. Ja, brukar han hänga där? Sen. Tydligen. Ja. Ja. Det kom som lite överraskning för mig också, det måste jag erkänna. Ja, tillfället i tiden kanske, vem vet. Här var officiellt som han tydligen är då för att utforska något samarbete med någon. Mm. Ja. Vad kan han säga? Ja, jag vet inte. Ja, det är musik eller något, jag vet inte vad han håller på med musik. Va? Nej, det vet inte jag, jag tror det är så. Jag tror det kan vara musik. Ja. Det är inte riktigt min musik kan jag säga. Jaha, och
Oleg Deripaska, det är en rysk oligark. Det är Vladimir Putins oligark, säger man då i väst. Men nu har han lite otur, Vladimir Putin, för nu är Joe Bidens FBI i farten och håller på med en massa husransaker. Ja, men det är gott att se att Biden liksom släpper lus FBI här på dessa Putin-polare liksom. Så nu så fan tål de alltså. Det, jag menar, Trump har gjort ingenting. Men då är det bra att då kan ju ingen klaga på Donald Trump liksom. Nej, för det, att det ja, men på. Donald Trump gav ju inte på honom på det här sättet. Nej. Det är Biden precis som är president nu. Hade jag varit Putin så hade han skrikit i högan sky, men han är ju smart och kall, Putin, så han håller nog masken bara liksom och låtsas som att ja, men det berör det. Ja, men så är det. Han är jävligt kall. Så liksom. Ja, kalla ögon också. Ja, kalla ögon också. Det är så Margot. Du, ja, alla de här yvigheterna kring Colin Powell och kritiken mot Trump efter orden om Colin Powell. Då kan man väl säga så här, då kan man lugnt konstaterat att nu är det färdighaft med den här opinionsbildningstekniken, att man låter folk ta med sig saker i döden och sen låter man dem vila i frid. Eller då, man ska säga så här, att som Karl Gerhard sa då om kung Edvard VIII, som på sina flotta små och inga axlar, i alla fall. Mm. Ja, det här är ju lite som det är. Han var som gjord för att vila i frid. Ja, det var ju nästan så, va? Ja. Och det var ju bra att Colin tog med sig de här grejerna. Alltså det måste han i alla fall kunna ta gift på. Eller, sådär. Kanske tog helt bra. Jo, men lite så. Han satt ju och viftade då i kongress och senat, va, med en liten glasbehållare då, så här stor ungefär. Och full då med mjältbrand då. Då kan man säga så här, antrax mjältbrand. Alltså det är påtagligt giftigt helt enkelt. Det blir stökigt som fan när det kommer loss. Och jag fattar inte hur han gick igenom säkerhetskontrollen. Nej, det är inte lätt att förstå. Alltså. Nej, han fick in den in i FN-salen. Och sen kunde sitta och vifta med den också utan att säkerhetsvakterna kom. Men det där var konstigt. Alltså. Jävla konstig grej faktiskt. Ja, tänker man igenom. Men han ska inte, alltså, han sa en jävla bra grej för några år sedan. Om Bill Clinton. Han var still dicking bimbos at home. När hon var hemma också. Ja, som sagt. Jaha, Mark Zuckerberg kan hållas personligen ansvarig för Cambridge Analytica-skandalen. Och ja, jag vet inte. Det kan möjligen vara då att det har att göra med det här namnbytet som är så omtalat. Och att man kan lägga över en massa verksamhet i ett separat Facebook-bolag. Ja. Som sen blir utsatt för lagstiftarens ilska. Och ingen kan klaga. Nej. Så kan man säga, faktiskt. Ja, men det är inte tjusigt faktiskt. Ja, så kan det vara. Skulle det kunna bli så? Då har vi dags för herr Widerman nu. Det har ju Jens Widerman. Han var chef för något som heter Bubba. Ja, och Bubba betyder Bundesbank. Bundesbank, ja. Och det är inte Deutsche Bank som är någon centralbank, utan det är något som heter Bubba. Och den här liraren då, Jens Widerman, han har varit med sen de uppfann banksystemet nästan. Ja, sådär. Han var den som kom på att... Men han har bara varit chef för Bubba i 10-11 år. Ja, där han har varit med mycket. Ja. Sådär. Jo, alltså du hoppar ju inte rätt in från ingenstans och blir chef. Nej, och när de byter ledning kan vi nog säga att de kommer byta lite inriktning också. Och det synes väl ligga lite i tiden just nu. Och sen upptäckte du någonting när vi passerade då... Doggers banka passerade vi inte då. Nej, det gjorde vi verkligen inte. Vi passerade kanske... någon sån här liten. Ja, du körde sakta när du svarade. Ja, då hade du hittat den här byggbolaget. Skanska till deras 5 kontrakt. Vi pratade ju om kåkarna och det här med genetiken och att det kanske hade pågått lite genetisk forskning i vissa Umeå-belägna byggnader. Sådär. Och det hade hållit på rätt länge och sen man kanske till och med prova det här på människor då, ungefär som man gjorde då i Auschwitz till exempel. Och så vidare, det här med genforskningen är ungefär lika gammalt som den här idén med New World Order och Bretton Woods. Och lustigt nog så är det ju samma parter inblandade också. Och dagen till ära då så har det blivit så här att
då har man lyckats genmanipulera, det kommer till det också, en grisnjure då som har då blivit mera mänsklig helt enkelt. Man har inte gjort tvärtom här nu, utan man har gjort så, man har stoppat en, ja, ungefär som man säger i de här Jurassic Park-filmerna, man kommer på att den här jävla jätteödlan som är aslistig då, att det var ingen velociraptor i det här, utan det var fan människogenom inblandat i det här. Va? Mm. Sådär. Och hur som helst, då har i alla fall byggbolaget Skanska har fått 5 kontrakt gällande tillfälliga säkerhetsbyggnader på olika platser. Och här då pratar vi om olika sådana här ställen där de här skulle byggas, och ett av dem är vid Åtterberg. Ja, och där kan man gå igenom historien och titta. Och då är det väl inte utan att man får ett intryck av att några av de här mer kända fångarna har faktiskt varit i någon form av sammanhang som man kan faktiskt ifrågasätta hur det här egentligen har gått till, om man är lite mer insatt i det där. Ja. Och ja, precis. Alltså det här är man kan väl säga att sådana grejer, det är helt okej att sitta och prata och diskutera och sånt när man åker från Umeå till Luleå, för då har man tid på sig. Ja. Men det blir lite mycket för mig. Ja, kanske. De här kommer att uppföras vid anstalterna Beateberg, Fosie, Haparanda och Luleå samt Umeå. Och ja, det är, de här ska vara i färdigställda under sommaren 2022. Det verkar vara rätt så bråttom helt enkelt. Och ja, möjligen så kan vi ju kanske fundera på att vi kan ju tänka oss några teman för besättningarna på de här ställena. Så att säga, absolut. De inneboende. Ja, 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 så kan vi säga. Ja. Men det kommer säkert mer om det, eller är det helt säkert. Mm. Sen hängdes Hisingsbron fantastiskt nog i öppet läge något senare på resan. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Du känner inte till som sjöresenär, om det var vanligt. Nej, alltså grejen är, när jag ser den här bilden så känner jag fan att det är en bron alltså. För jag har inte varit nere i Göteborg, för jag undviker att åka dit. Jag har nog inte varit där på 10-12 år. Och i och där har jag varit där, så har jag gjort så fort som möjligt. 14 var det där i alla fall, för då var jag där. Och du, ja, vi var där och hållit föreläsningar och sådär. Det var då, ja, körde jag vilse eller? Ja. Ja, men då så. Jaha, i Israel har man, en dykare har hittat ett gammalt korsfararsvärd. Mm. Undrar vad det kan vara gjort någonstans. Ja, men det kan man ju undra. Mm. Eller hur? Mm. Än så. Vi får väl se. Det kanske talar om det. De kanske rör sig. Ja, you never know. Det kanske är någon som har planerat det här. Det ska sitta ihop. Mm. En annan sak som sitter ihop, det är när jämtlänningar erbjuds hemkört från systemet P4 Jämtland. I Sveriges radio alltså. Mm. De väljer alltså ordet hemkört framför hemlevererat eller hemforslat. Eller, nej, de väljer ordet hemkört. De har ingen aning om dess dubbelbetydelse naturligtvis. Nej. Nej. Ingen alls. Det är svårt att inte tro att det skapas optik med väldigt stor flit här nu. Tror du? Ja, det är som mest konspiratoriskt, men det går över ganska snabbt. Snyggt, ja, över. Ja. Ja, då. Ja, ja. Ja, ja. Så det. Jaha. Ja, det här med amiralitetet och Hornblauer och Nelson och de gamla stolta örlogsmännen helt enkelt. Lord Nelson hade jublat över det. Precis, det. Alltså. Ja, han har inte blivit artig. Ja. Rachel Levin, transgender official sworn in as 4-star admiral. Jag tror att Lord Nelson hade gillat det. En grejen är också att det är skitsamma vilket kön hon har, den det har. Hon är väl en duktig sjömilitär. Ja, jag hoppas verkligen det. Jag hoppas det. Håller hon förvisso inte på med det, utan hon håller på med en massa sjukhushistorier då, ja, tror jag. Så, men ändå. Ja, men ändå. Är man en generell och sån person, alltså, då kan man ju bli lite amiral och general lite hur som. Lite sådär får man. Ja, vi har haft en... Ja, jo, det ja, tror jag. Det har vi haft alltså. Det tror jag. Ja, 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 ja. Vi har haft en Österdal som gick från att vara militärbefälhavare i Halmstadsområdet där. Och han var ju general, så han blev med viss automatik då generaldirektör efter det. Ja, för kriminalvården. Se det, ja. Ja, det är ju ingen stor skillnad. Nej, precis. Nej. Det gick ju bra. Generaliskt. Det var inte genialiskt.
Du, nu visar det sig en dansk smyckesfirma här och finansierar talibanrörelsen genom att köpa då en massa smyckestenar, lapis lazuli. Mm. Och det är ju lite sådär. Det är faktiskt lite sådär. Mm. Men de är ledsna för det och ja, då, sa du då är det klart helt enkelt. Ber de bara ursäkt? Ja, precis, precis, precis. Du, rättegång mot svensk programmerare ställs in alltså. Och det har ingenting med någonting att göra. Men den här heter Ola Bini. Han har haft en viss kontakt med Julian Assange då. Mm. Men ja, det verkar ställas in. Och det här är jättekonstigt då. Den här advokaten som han har då. Eller Sverige, ja. Mm, jag känner igen namnet. Thomas Boström. Ja, han hade advokatfirma ihop med någon sån här Borgström. Mm, han är inte med nu. Ja, ja, och han var väl då i någon form av företrädare för Svenska Broderskapsrörelsen. Alltså kristna, religiösa socialdemokraterna. Och jag tror fan han hade en som politisk sekreterare också. Va? Som, alltså hon kände också Julian Assange. Okay. Anna Hardin hette hon. Jaha, jag har aldrig hört förut. Det var ju konstigt. Ja, visst var det. Samtidigt kan man också säga nu att i Ecuador så är det inte heller så där jätteroligt. De hade hittills i år 1900 mord. Nu är det 30-40% och det var 6-7 mord om dagen. Så har de fortsatt så här. Och därmed fick de nu mer poliser och militärer och grejer där. Så. Mm. Och sen om man tittar var det ligger också så... Nej, men det är gammalt Investoland. Ja, det ja, kan ja, man säga. Det ligger till väster om Colombia och norr om Peru liksom. Det, Jaha. Åtala Bolsonaro för brott mot mänskligheten. Det där låter vi det vara så länge tycker jag. Och vi tycker nog snarare att alla de här som tycker att vaccet är dödsmördarfarligt borde ge sig på då de som drev igenom det här vaccet på rekordtid. Mm. Så jag tror vi tycker ju att någonstans måste man ändå fatta att läkemedelsföretag de drivs med enskilt nyttomaximeringssyfte. Har man inte gjort någonting åt det hittills så får man lite grann då hålla käften. För att man har så jävla korkad och släppt fram det här. Mm. Och så får man ju ta det i rätt ordning åtminstone. Då. Ja. Och nu är det ju så här då att om det nu är ett antal politiker på den geopolitiska scenen som har drivit på då att man ska hålla på det här viset. Mm. För det första ska man driva på. Och då får man inte bli förvånad att de här enskilda nyttomaximeringsstrukturerna faktiskt gör vad de gör. Vad fan trodde man liksom? Ja. Att de skulle bli trevliga som påven eller? Det står ju till och med i lagen vad de ska göra. Så det är ju som det är. Men sådär, Moder Teresa och påven och sådana här schyssta killar. Men, och eftersom dessutom är Trump då som har drivit på det här jävla vaxet och här i åsigt till att det kan. Ja men då borde det ju till och med vara enkelt att få med sig media och grejer kan man tycka. Ja, vad fan är de inte på det? Det är bara gnälla på. Ja, de har ju gjort annat än de grejer. Ja. Men det säger de ingenting om. Nej, det fattar ingenting. Vad säger det där? Mm. Dödsmördare. Bortsett då från amerikanska militärens ansvar i det här och Donald Trumps ansvar i det här om det. Så det får man tänka. Och det är lite lustigt, det är dödsmördarvaxet också. Så där. Alltså det påminner väldigt mycket om covid-19 i sig själv. Så. Den viktigaste siffran är det totala dödsantalet. Det dog inte fler människor när fick covid-19. Nej. Än så länge har dött mer människor när fastän folk har vaccinerat. Och det har inte dött mer fast om till och med dödsmördare vaxat sig. Mm. Alltså, det är det va? Det är ju konstigt. Det är jättekonstigt. Det är får se, det kanske kan ändras. Ja, precis. Alltså. Inte för jag hoppas det alltså. Det vill jag ha sagt. Mm. Men vi får se. Ja, ja. Och med det sagt också, så nej, jag rekommenderar inte. Jag rekommenderar absolut att du gör vad du vill, men jag tänker inte vaccinera mig. Du får göra vad du fan du vill. Folk göra vad de vill. Ja. Så, det ska de bestämma. Men inte för mig, jag vill inte bli tvingad. Det är det som är hela frågan. Precis. Du, polisen, brottsligheten blir allt mer internationell. Och ja, det här med anonymiteten. Ja, jag vet inte faktiskt. Ostindiekompanierna. Några av de största sårbarheterna i samhället är bristande kontrollverktyg hos utbetalande myndigheter och möjligheten att vara anonym. Ja, det här är konstigt att ingen har kommit på det tidigare. Mm. Fan, alltså det är konstigt att de inte har kommit på det tidigare. Nej, de är för korkade. Ja. Fattar inte. Alltså jag vet, jag jobbar på det. Alltså, 2000 någonstans där. Alltså, 00 alltså. Och höll på att chattra på Aftonbladet om det där. Så jag tyckte det var osedvanligt korkat. Vad skulle det då med yttrandefriheten om folk? Och folk ändå fick vara anonyma. Ja, då kan väl alla vara anonyma. Ja. Så blir, ja, vad blir alla det? Kan vara anonyma och så bara ut och skrika. Och då blir det helt meningslöst att hålla totalt på.
tjattra. Antingen så står du för fan du säger. Alltså. Ja, precis. Säger du inget. Det håller på att gå smått med de här klimatmötena och den här västerländska klimatövråsen är en rysk utrikespolitisk topprioritet. Alltså det är klart. Det är klart att ja, det är ja, ja, alltså för det här västerländska klimatet, den här the mental attitude, den är ju då så att säga, ja, om man ska vara vänlig och uttrycka det som, den är beklagansvärd. Mm, helt enkelt. Det var väldigt. Det var väldigt så alltså. Ja, Vladimir Putin kommer inte till klimattoppmötet då. Och det kan man väl kanske förstå. Och så har vi så att det finns en del sådana här cementkartellraseringsentusiaster. Och det här kan vara smitteffekter. Mm-hmm. Det kan smitta av sig på gruvnäringen. Aj. Och att miljöbalken har fått ett specialskrivet kapitel som gynnar Cementa är häpnadsväckande, skriver representant för Naturskyddsföreningen på DN Debatt. Skulle regeringen gå vidare och bevilja Cementa fortsatt tillstånd kommer föreningen att överklaga till Högsta förvaltningsdomstolen. Och ja, de tycker ju att det här är rätt så dåligt och det kan man väl i någon mån kanske ha viss förståelse för. Det är väl trevligt att se att de gör faktiskt någonting nu. Som, nu för en gångs skull. Ja, som de liksom borde göra. Och, men ni säger också att de inte gjort det så hade de sett dummare ut. Så ja, vi får se vad det där tar vägen. Precis, så ja. Vi har inte hört det sista om det. Jaha, och så börjar vi komma in på de riktigt abnorma grejerna här faktiskt. Ja. Att... ja, vad ska man säga, Wolfgang Hans och sådana här, de är ju då, lite... Då blir det abnormt direkt, alltså. Ja, det blir bisarrt, det blir Kafkaartat. Ja. Ex-presidenten gör som han brukar, han använder domstolarna för att försöka få sin vilja framåt, skriver Hansson. Jag trodde ju att stridsfordon på gatorna var mer revolutionärt än att så att säga använda de gängse system som samhället har för... att bemöta den här typen av frågor. Alltså vad tycker Wofsitofsi att Trump ska göra om han inte är nöjd? Jag vet inte. Samla ihop en privatarmé och tåga eller? Ja, det brukar ju inte Volkan Hansson vara så. Är det inte domstolarna som är till för att ha det här i Wofsitofsi? Bland annat då. Ja. Man kan ju tänka sig att man har antingen den lagstiftande grenen eller den dömande eller den verkställande då. Tror du Wolf var görnöjd när han fick skriva den? Ja, jag tror det var jätteglad. Men det blir ännu värre vad det gäller Trump och svenska journalister. Alltså. Ja, fan, Dagens Nyheter. Någon måste hålla fanan lägst också. Ja, exakt. Någon måste hålla fanan lägst. Nej, är det inte snudd på oseriöst då när man förlikar sig med staten då? Då man går med och betalar en straffavgift där för att förlikas då. Och vad ska man säga? Ja, de betalar miljoner. Och det har man missbrukat en massa saker. Och ja, det blir ju bara värre helt enkelt. Och alla ser det här nu i öppen dag. Alla kan förstå det. Optiken är fan glasklar. Det är ingen som imponerar av Facebook nu för tiden på det sättet. Nej, det går liksom lite bort då, om vi säger som så. Jaha, 10 000-tals bilar riskerar att få körförbud i Sverige. En liten intressant grej det här med när man har fordonsskatt så är den kopplad till föraren då och följer med ägaren då. Följer med ägaren till bilen då, eller ägaren till fordonet ska jag säga. Och om man då säljer det här fordonet och sen underlåter att betala den här skatten, då blir det körförbud för den nya ägaren på fordonet istället. Och det här är ju en... Vad ska man säga? Ytterligare variant för att liksom trakassera befolkningen. Ja, alla de irriterade och upptagna med sketgrejer. Man får väl nästan intrycket. Är det möjligt ens att hela juristkåren missar en sån här liten obetydlig detalj? Verkligen? Eller? Det har jag svårt att tänka mig. Men å andra sidan så, visst. Människans dumhet ska ju vara gränslös, sägs det som visst. Ja, flera världsledare ser ut att nobba då att det här klimatmötet blir, och ser till att det blir en flopp då. Det kan vi väl säga. Kreml har aviserat att president Putin inte dyker upp och om inte heller Kinas president Xi Jinping, Indiens premiärminister Narendra Modi och Saudiarabiens kronprins Mohammed bin Salman kommer, i risken att klimatmötet COP26
i Glasgow döms ut som ett misslyckande redan innan det har börjat, skriver BBCs miljökorrespondent McGrath. Döms du ut innan den ens har börjat, så är det väl färdigsnack. Ja, ja, men framförallt, då blir det till och med sämre än vad det blev för förintelsekonferensen i Malmö. Ja, ja. Mm. Men det är lite samma tema. Dessutom ja, det är det. Samma intresse som bakom arrangemangen skulle man kunna säga. Tänker jag så här. Det är ju lite. Och nu börjar de här grejerna tydligen floppa lite grann. Ja. Så har det faktiskt aldrig varit förut. 22 nya dödsfall med covid-19 har rapporterats. Nej. Ja, och nu är man uppe i 79,9% som har fått 2 vaccindoser. Det är ungefär 80 skulle vi vilja påstå då. Mm. Och det är när 20% styr eller påverkar 80% som de här stora händelserna eller paradigmskiftena i samhällsutvecklingen sker och äger rum. Och där skulle man kunna säga att vi är just nu ur det perspektivet. Verkar det så, covid-19 verkar ha fått bli någon slags verktyg för att 20% ska tänka efter och ha det som utgångspunkt för att det här är någon form av bedrägeri mot människor i samhället som har skett. M-toppen önskar att hon inte hade kallat SDs politik rasistisk. Hon tyckte egentligen inte det. Hon ångrar sig alltså. Så. Ja, då ljög hon. Ja, eller? Jag vet inte. Ja. Ja, men det måste hon ljuga. Ja, om hon inte tyckte det och ändå sa så då måste hon ljuga. Eller? Ja. Men nu har hon slutat ljuga då med. Ja, det måste hon. Hon var dessutom ekonomipolitisk talesman för Moderaterna. Mm. Ja, men nu kommer vi in i alla fall på de här skallarna som vi pratade om i bilen då. Ja, just det. Som Finland ville att vi skulle i sann rasbiologisk anda lämna tillbaka då. Och eftersom man redan på den här tiden då hann man väl i stort sett börja och vifta med den här gensaxen. I princip alltså. Och man höll ju på med de här genetiska experimenten och man hade ju en stor förkärlek för det här med tvillingar då. Om ni minns den här boken av Ira Levine som hette Pojkarna från Brasilien, där det handlar om Josef Mengele och hans verksamhet i Brasilien då. Och det här är någonting som har legat i Sverige varmt om hjärtat så att säga, och det har tagit sig olika uttryck i världen och kanske inte alltid av allt för smickrande natur, skulle vi kunna säga. Nej, precis. Och nu har man alltså i några sammanhang har man alltså, det kommer det sen, men vi kan väl säga så här att äga IG Farben, det är förpliktigare och ja, har man den första gensaxade grisnjuren inopererad eller på en människa då, så är det ju som det är. Helt enkelt. I alla fall första gången de talar om Det kan att man de säga. Har fått in det i grisnjuren. Det kan man säga. Så kan man väl uttrycka. Precis. Och det här är, nu ser man då i sådana här mejllistor och sådär hur människor liksom, titta här, nu kommer de med sin gen-NVO liksom. Alltså, och du vet, har man inte ens koll på det här med New World Order och Bretton Woods, för han är till och med John McCain en gång sa liksom att det är så. Och, jo, ja, och det här, det blir ju liksom lite löjligt att tro att de ska hålla på att börja genmanipulera. Det har de gjort hur länge som helst. Ja, det är närmare sig nog i 100 år alltså. Ja, i princip möjligt. Alltså. Ja, faktiskt. Det här alltså, det är ju inga nyheter alltså. Men det är ju som, ja, men det är ju som du brukar säga, först är det hemligt, sen blir det militärt hemligt. Och, ja, och sen blir det immaterialrättsligt. Ja, exakt, ja. Då eventuellt kan pöbeln få ta del av det, ja. Om de betalar först. Ja, men precis, ja. Precis. Så det här med att spekulera om obskyra världsherraväldes planer då, grundade nu på att... Nu har de gentekniken, de har haft det länge. Grundat på att man inte ens fattar det här med pengarna. Ja. Och det är ju som jag sa igår på föreläsning till exempel, här med, motståndarsidan måste ju senast den dagen när de klubbade igenom införandet av BIS, så måste ju åtminstone de tänkande delarna av motståndarsidan ha förstått vad det här skulle landa i. Och de kunde väl för fan sin historia så pass bra att de minns vad som hände 1345. Så de är ju inte hjärndöda och totalt obildade. Och då måste planeringen ha börjat i en eller annan omfattning hos de som förstod det här. Ja, i alla fall måste jag ha koll på det här i senast då alltså. Ja. Senast då. Men sen är ju frågan, fan, vad kunde de göra? Nej, de kanske inte kunde göra så mycket. Men det spelar ingen roll, de gjorde det de kunde. Och sen lär man ju resonerat så att de fick väl ta den tid det tog då. För det kan inte gå fortare i alla fall. Och det måste ta den tid det måste ta. Så är det också.
Och därför är det en sån jävla ynnest att få leva just nu. För det, ja, men precis, finns det resurser att göra. Kan man i alla fall inbilla sig att det här ska bli bra. Jo, men faktiskt, det är så. Det här kommer att bli bra. Ja, ja, ja. Det är så. Det är inte bara så lite faktiskt. Jaha, och nu ska vi säga så här att amerikanska kirurger har då varit framgångsrika i att transplantera en grisnjure in i, till en människa för första gången. Och det här är ju inte vilken jävla grisnjure som helst. Nej. Utan det är ju alltså... Den där grisen är hyfsat genmanipulerad. Ja, så är det naturligtvis också med genetiskt modifierade grisar som har ansetts vara en källa för material till hjärtklaffar och hudtransplantat för mänskliga patienter då. Och nu kan man då köra andra organ också. För första gången har grisnjure framgångsrikt transplanterats till en människa i New York då. Och ja, denna banbrytande transplantation kan så småningom övervinna bristen på mänskliga organ för transplantation. Enligt läkare, en gris med artificiellt förändrade gener användes så att dess vävnader inte längre hade en sockermolekyl, alfa-gall, som är känd för att utlösa nästan omedelbar avstötning, som rapporteras av Reuters. Kirurgerna avslöjat att mottagaren i den njure var en hjärndöd patient med symptom på njurdysfunktion. Patientens familj hade samtyckt till experimentet innan hon skulle tas ifrån livsstödet. Och man får väl ändå säga att det här är ganska så tunn is att gå på moraliskt på det viset. Det kan man absolut göra. Men sen är det, och, det... Och det stora problemet med det här, det är ju liksom inte att man håller på att sätta människo-DNA i grisar och så vidare. Man, det är att man manipulerar de här grejerna i en omfattning som ingen har någon kontroll på. Mm. Vad är det som är moraliskt? Det där tror jag låter du när du håller på med glasögonen. Tror inte du det? Ja, kanske. Men ja, visst. Så är det. Ja, det där är ju helt otroligt dumt alltså. Mm. Varför egentligen? Mm. Och sen man måste ju ha en sak jävligt klart för oss också. De här intressena, vi vet vad de har gjort och här i ågen. Alltså de har inga större moraliska betänkligheter för att dra igång världskrig och här. Nej. Är det någon i hela världen som kan inbilla sig att de av någon slags... Någon slags moraliska skäl eller någonting skulle ge fan i att forska detta och utnyttja detta till sin fördel. Men man får inte tro det. Och jag, igen så är vi tillbaka på det här. Först är det hemligt, sen är det militärt hemligt. Mm. Och nu talar de om hur då, mycket de har manipulerat och haft sig med människor i de här sammanhangen utan att tala om det. Hur mycket det är, det vet ingen. Det vet ingen. Nej, det är... Men man ska nog inte vara helt förvånad om det faktiskt visar att det finns genmanipulerade människor. Precis, så ja. Vi får väl se. Jaha, och då dyker Keith Alexander in i bilden och det kan man väl säga är som det sist. Är. Ja, precis. Mm. Alltså, det är han som var på tapeten när det här Swedish Kings of Cyborg, det har pratat om honom i 100 år, alltså över decennium, och nu dyker han upp här och han tycker massa olika saker. Han vill ha en global enhetlig cyberförsvarsradar för att skydda kritisk infrastruktur från utländska hackare, och han gör det här jättefrivilligt med andra. Ytterligare en kille med pappren precis och... alltså, på ett webbseminarium vid Australian Strategic Policy Institute tillsammans med Abigail Bradshaw, chef för Australiens cybersäkerhetscenter, alltså ett annat Five Eyes land där, sa han att det var mycket viktigt att skapa en samarbetsmekanism för att upptäcka och bekämpa cyberattacker i den moderna eran. Tänk om vi byggde en radarbild för cyber då, som inte bara täckte vad som påverkar Australien utan vad som påverkar andra länder, och vi skulle kunna dela in i realtid då hot som drabbar våra länder och skydda oss mot det, postulerade Alexander och såg framför sig vad som var att det var synd att han nu befinner sig i den situationen som han gör, för han har ett stackel på sig. Det här skulle han ha velat sagt för 100 år sedan, men nu kom han några decennier för sent på bollen helt enkelt. Det vi kan göra är att dela informationen och samarbeta. Cyber kommer att bli oerhört viktigt för vår framtid. Det är det enda området där motståndarna kan attackera Australien och USA utan att försöka korsa haven. Den tidigare telekomunderrättelsetjänstchefen Honshon alltså ljög oändligt inför, eller för allmänheten, om hans byrås spioneringsförmåga, inklusive att han vittnade under ed för kongressen under sin tid vid NSAs roder och föreslog att den här världs
världsomspännande Ragnet också skulle täcka cyberattacker mot stora företag. Det var ju väldigt märkligt. Men det kan det vara för företag han menar? Kan det vara samma företag som han hade på sin tid kanske? Eller det menar han Huawei kanske? Jag vet inte säkert vilket det kan vara. Så det största problemet som jag mötte i regeringen och som vi står för idag är regeringar. De kan inte se attacker mot den privata sektorn. Ändå är regeringen ansvarig för att försvara den privata sektorn, säger han så här. Och det här är ju en liten anomali. Hur fan kan det här komma sig? Ja, när blir det landets skyldighet att försvara företagshemligheter och sådär? Det är ju helt otroligt jävla dumt alltså. Men jag har varit egen företag, jag blir med. Ja. Är det liksom statens skyldighet att försvara någon eventuellt affärshemlighet som jag har? Nej. Men det är svårt att se hur fan det skulle bli så. Ja. Och ja, det här Keith Alexander, han kan faktiskt ha... Ja, vi kan väl säga så här också. Han kan ha lite egenintresse i det här alltså. Det visar sig nämligen att han är medlem i Amazons styrelse. Alltså det är samma Amazon som har att göra med Investor och Ericsson i det här. September 2020. Ja, precis. Ja. Alltså, ja, fan, det kan vara lite stacklat det här. Alltså. Och, ja, men det behöver det inte vara. Han kan inte vara snäll. Nej, det behöver det absolut inte vara. Han kan vara en moraliskt mycket högstående människa. Ja. Trots att det ändå är som så här då i slutet om ett sånt här system ska liksom plockas ner och exponeras. Då är det inte, ja, vad ska man säga, de mest moraliskt högstående människorna som hamnar på de positioner som ska exponeras. Nej, men så är det ju. Ja, men så kan det inte vara. Det kan inte vara så. Nej, så då funkar inte optiken helt enkelt. Det är inte så. Ja, och när det gäller det här då så finns det ju massa olika vinklar att titta på det här. Och det är det gamla vanliga. Och det är vad vi har tjatat om. Det är det här som gäller framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet under förra århundradet och så vidare. Och det är återigen det som går igen hela tiden. Och det kan man väl tycka är lite bra då i alla fall. Att det börjar tas ordentligt nu. Vad som tar sig ordentligt är även Navalny som får EUs människorättspris. Och med andra ord så kan vi säga ännu en prisutdelande opinionsbildningsinstitution som ska dö sin sotdöd. Men så, Så det är väl det i frågan om. Ja. Ger man Navalny pris nu, så, i alla fall positiva pris, ja, man säger så, så. Men då vet man ju att här då... Ja, det kan bli lite rörigt i Ryssland, bedömer tydligen Kreml. Putin beordrar semester på en vecka och uppmanar åt till vaccinering. Det vill säga att folk ska bli lite lugna. Det är alltså månadsskiftet första veckan november. Ja, precis. Det är så de har tänkt då. Och det packar ju på här. Det får man säga. Och Swedbank riskerar nya böter från Finansinspektionen i samma gamla vanliga härver. Och ja, vad finns det att säga? Det finns mera och det kommer mera. Det kan vi säga i alla fall. Det är alldeles säkert. Och sen så kommer vi då till dumheternas dumheter, det vill säga på Peter Wolodarski. Och ja, hörde du, kära vän, vad ska vi säga om det här då? Jag vet inte faktiskt. Alltså det är inte så mycket att säga. Det får fan tåla för sig själv alltså. Ja. Det får det göra. Wolodarski får faktiskt stå för sig själv helt och hållet. Alltså man ska inte hindra någon som förgör sig själv. Nej, men så får man ju faktiskt tänka också. Vill han gräva så får han gräva. Då kan skicka till han en spade till om man behöver. Han måste ha slitit ut den första snart. Mm. Men i övrigt så... Vad ska man säga om Wolodarski? Han sitter där han sitter. Det är inte bara han, hela jävla svenska prostitutionskåren sitter där han sitter. Ja, men så. Han råkar bara sitta längst fram till. Jag är inte det minst kända. Ja. Mm. Ja, kära vänner. Med det så har vi väl diskat av det värsta den här. Och vi kommer väl återkomma på fredag tidigt antar jag. Det är väl ingen, lutar väl åt det hållet. Det är nog ingen större risk att vi hinner ner till... Nej. Sydligare breddgrader innan vi spelar in mys. Det, då blir det ett bilmys och det vet jag inte. Vi får försöka få ihop ett mys på fredagen innan. Eller också får det bli mys i bilen med
kameror och kan vi då? Jo, men det blir fint som ja, fan. Så kan vi göra. Bra, alltså, det blir säkert jävla bra. Det här skulle haft en Tesla så kan man köra. Ni ska i alla fall ha ett stort tack för ni står ut med oss. Ja. Och vi är jävligt tacksamma för att ni gör det. Mm. Och vi är jävligt tacksamma för bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Ja, ja. För vi älskar att vara ute och åka speciellt. Ja, ja, absolut. I Luleå. Det är roligast vi vet. Och vi tycker att det är så trevligt att behöva rigga kameror och sånt där hela tiden också. Mm. Men vi förstår när vi kommer till såna här platser som Umeå och Luleå att det fyller ett visst behov och fyller en stor roll. De som bryr sig verkar bry sig väldigt mycket och tack ska ni ha för det. Alltså. Det är största av tack alltså i den meningen. Och tack för att ni fördjupar er på kanora.se och att ni hänger på telegramtjänsten också. Med det, kära vänner, får vi önska er en trevlig onsdagkväll. Mm. Och så hörs vi på fredag. Förhoppningsvis. Okej. Tack så mycket. Hej.